Ja, Hans Tacksson heter jag och jag ska då försöka inleda det här passet lite. Ni har ju redan sett mig uppträda, nu dock utan PO. Det jag har gjort i den här lilla presentationen. Ja, där sitter han, vad läskigt. Jaha, usch, nu vågar jag inte längre. Igår så höll jag en lite längre föreläsning på temat strävan för universellt utformade på Certec Informerars dag. Så det jag har gjort nu är att jag plockat ut det som jag inte hade med på förmiddagen. Och sen tänkte jag repetera lite grejer, som det här till exempel. Myndigheten för delaktighet. Vi jobbar ju å ena sidan med den strategi som för närvarande gäller inom funktionshindersområdet. Och då har vi en som då tar slut 31/12/2015. Fast inte för alla. Vissa fortsätter lite under 2016 också. Det är bra. Och sen utvärderas också den ju på olika sätt. Och det andra är att vi då jobbar allt igenom rådande styrdokument för vårt tankesätt, det är ju konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Så är det ju. Och delaktighet för alla, utropstecken. Som vi har kommit upp flera gånger, att jag är väldigt glad över att vi fick heta Myndigheten för delaktighet. Jag tycker att det är ett bra namn. Och jag skulle vilja påstå att vi har, tillsammans med alla andra intressenter som jobbar med de här frågorna, vi har en unik möjlighet att göra skillnad nu. Och vi har då tre stycken tunga regeringsuppdrag. Dels så ska vi ju jobba fram en ny strategi inom funktionshindersområdet. Och vi har fått pengar att tillsammans med Diskrimineringsombudsmannen och Barnombudsmannen föra ut FN-konventionen. Och i det här sammanhanget så har jag då lagt till att det är faktiskt den första konvention som FN har tagit fram som nämner informations- och kommunikationsteknik. Och den är på det sättet unik. Och många av er som har jobbat inom det här området vet ju att informations- och kommunikationsteknik på många sätt har varit en revolution för personer med variationer i funktionsförmåga. Sen har vi ett tredje uppdrag som är också intressant, som handlar om det begrepp som ännu inte är så jätteutforskat, men som man skulle kunna kalla, eller som kallas välfärdsteknologi. De håller nu på att sätta definitioner på det här. Och det skulle väl kunna vara läran om hur man kan jobba med teknik som skapar trygghet och gemenskap och delaktighet för äldre och personer med funktionsnedsättning. Och sen då om man pratar välfärdsteknik så är det resultatet av den diskussionen som blir följden av läran eller någonting sånt. Och det här, ja, det passar ju väldigt bra ihop med vad Certec håller på med, tycker jag är intressant. Man kan, just det här med människan, tekniken och delaktigheten. Man börjar med människan, man slutar med människan och så vidare. Sen tycker jag det här är lite kul. Alltså om man, för då får man lite stuns i det här. Portal, jag är ju jurist då, så för mig är det här med olika begrepp intressant. Portalparagraf har ni hört talas om. Vad är en portalparagraf? Jo, det är ju ofta den första paragrafen i en lag eller för. Ja, din far. Som då täcker resten av det som en myndighet ska göra, till exempel. Och vad står det då i våran portalparagraf? Jo, det står att vi ska främja respekten för och medvetenheten om rättigheter för personer med funktionsnedsättning samt ur ett rättighets-, mångfalds-, jämställdhets- och medborgarperspektiv verka för full delaktighet i samhällslivet för personer med funktionsnedsättning i alla åldrar och för jämlikhet i levnadsvillkor. Det innehåller mycket och det är otroligt utmanande och jätteintressant att vara med om den här resan.
Sio vattu veneve ulumevu ambayo janevesa valeme wow, no, någonting sånt. Yeah. Ni har ju sett mycket föreläsa och kört den här någon gång då. Ni vet vilket språk det är. Ni vet inte att jag uttalar det här helt fel såklart. Är det någon som vet vad det är för språk? Så här, direkt på. Det kan ju googla, nu i telefonerna. Det är swahili. Och ungefär enligt Google översätt, som vi inte kan svära på helt rätt, men vi tror det, så säger den så här. Det är inte bara personer med funktionsnedsättning som kan funktionshindras. Nej, killen bakom den här killen kan inte se. Och om man sätter bankomaterna där uppe så kan inte alla ta ut pengar. Nu gör man inte så, men man kan ju vända lite perspektiv. Ja. Jag tycker att den här termen funktionshinder behöver diskuteras lite. Varför ska vi begränsa det här till funktionsnedsättning? Egentligen så pratar vi ju om att människor inte kan vara delaktiga. Så då har jag föreslagit följande här, bara lite som på kul grej. Tänk om det här är från Socialstyrelsens termbank då. Tänk om vi strök det där som en funktionsnedsättning innebär och istället sa begränsning för en person i relation till omgivningen. Då skulle vi slippa allt tjat om det här med, ja men det där är ju bara en funktionshindersfråga som rör personer med funktionsnedsättning, bla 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 bla. För vi är ju alla människor. Om det är någonting som vi vet så är det att vi är också olika. Bara kolla på fingeravtrycket till exempel. Det är ett jättebra exempel på att vi är olika. Eller våra irisar, eller våra öron. Alla de här sakerna använder man inom identifikation. Tänderna. Ja, ni vet. Alla har ju sett på CSI. Människor är olika. Lite utifrån det perspektivet då. Så här stod det på SVT:s webbplats för några år sedan. För synskadade och dyslektiker. Talande textremsa. Talande textremsa är en ljudtjänst för synskadade och dyslektiker. Tjänsten består av en talsyntetisk röst som läser upp texten som samtidigt visas som översättningstext på program utländskt tal. SVT erbjuder i dagsläget tjänsten talande textremsa för kanalerna SVT och SVT 2, även SVT 1 HD och SVT 2 HD. Ja. Man kan ju säga en del om det här. Har ni några kommentarer? Det här med för synskadade och för dyslektiker och så tänkte jag mer. Det är väldigt personifierat. Är det för just dem den här tjänsten finns till? Jag tänker mig mer så här. Idag, jag vet inte hur många det är som kommer idag. Jag läste igår att det var 200 eller något sånt där, 300, kan det vara så många, ensamkommande flyktingar från Syrien. Och de kommer ju hit och de har ju sett på amerikanska deckare och på CSI och sånt där. Tänk om Bert Karlsson då var supersmart så att han inredde ett rum i deras flyktingförläggning där de hade två digitalboxar. Och så kunde de titta på CSI och så kunde de få använda den här tjänsten. Samtidigt som de hör det engelska ordet så skulle de höra den svenska texten på talsyntes. Hur lång tid tror ni det skulle ta för dem att lära sig att prata svenska? Ni förstår min poäng. Det här tjatade jag om. Jag höll ett tal på SVT faktiskt för 4-5 år sedan. Där jag körde samma exempel. Så nu ser det faktiskt ut så här. Jag vet inte om det bara beror på mig, men kanske. Nu står det uppläst text. SVT erbjuder uppläst text för bland annat dig som har nedsatt syn eller har nedsatt läsförmåga. Kommer ni ihåg de gamla Windows-versionerna? Då var det en rullstol och så stod det hjälpmedel. Nu i de nyare versionerna så är det inte längre en rullstol. Och så står det hjälpmedelscenter. Vet ni varför? Ingen. Stefan vet ju, men han är ju forskare. Jo, det var så här att Microsoft... De gav ett forskningsinstitut som heter Forrester Research i uppdrag att titta på.
de här funktionerna vi har där man kan göra lite olika saker för att göra det lättare för personer med variationer i funktionsförmåga. Hur många är det som skulle kunna ha glädje av de här funktionerna? Och resultatet blev, majoriteten av användarna kommer sannolikt gagnas av de här tillgänglighetsfunktionerna. Det var så många som 57%. Och då kan man ju inte längre ha en rullstol som ingång, eller? Nej, kunde man inte. Så därför ändrar man symbolen. Så på standardiseringsspråk då brukar vi prata om scope. Och det är den omfattning som standarden har. Och om vi tar det här tillgänglighetskonceptet då, som vi nu har pratat lite om förut på förmiddagen och så. Alltså de tre delarna. Det universellt utformade, tillgänglighet som rättighet. Vi måste förbättra saker och ting för personer med funktionsnedsättning. Och skamgränsen, diskriminering. Vad handlar det här om då? Jo, det handlar om allt som vi människor tar fram och förbättrar för andra människor. Och det är klart att vi ska sträva efter att alla kan använda det här. Det här med definitioner, tyvärr har det här varit en stridsfråga på många olika sätt. Det finns personer runt om i världen som tycker att just min definition på accessible design eller universal design eller design för alla eller barrier-free design eller whatever design eller någonting annat är det som är det absolut bästa. Så ska man slåss in i minsta detalj om det där. Det där tror inte jag på. Men några viktiga beståndsdelar tycker jag man kan lyfta fram från lite olika håll. Och jag nämnde då på förmiddagen att det finns en sån här guide 71, guide 6, som talar om för standardiserare vad de ska tänka på för att få in tillgänglighetskrav i sina standarder. Den definierar system på det här sättet. Det tycker jag är bra. Produkter, tjänster, byggd miljö eller alla kombinationer därav. Det vill säga precis det jag sa på bilden innan. Det här handlar om allting som vi människor tar fram för andra människor. Och vi kan se det som ett system. Sen handlar det om, det här är taget från en annan definition då, från ISO 26800 som är den övergripande standarden för ergonomi faktiskt. Så finns det en definition på tillgänglighet där jag har lite lätt skrivit om det här, men ungefär så här. Personer från en grupp med bredast möjliga spektrum av egenskaper och förmågor kan använda systemet för att göra det hen vill eller måste. Varför ska vi hålla på med det här? Jo, konventionen säger att det offentliga rummet ska vara till för alla människor. Och det offentliga rummet är också digitalt. Idag. Och vad ska vi tänka på? Jo, vi ska naturligtvis försöka nå dem som inte använder våra tjänster idag. Det är ju dem vi vill nå. Ja, kommer ni ihåg? Vad sa de? Ericsson, de tillverkade ju förr i världen mobiltelefoner. Vilka tillverkade de där mobiltelefonerna för? Men ungefär samtidigt så var det någon annan då som höll på och meckade lite i Silicon Valley. Någon fruktfabrik. Var det? Nej, ingen fruktfabrik. Men de tänkte ju lite annorlunda kring målgrupp. De var mer intresserade av att ta fram någonting som skulle kunna användas av så många som möjligt av alla. De var mer inne på att revolutionera hela den här marknaden. Vilket de ju faktiskt också delvis gjorde. Skulle man kunna påstå. För det blev inte bara en artefakt mobiltelefonen utan det blev också en massa appar kopplat till det. Och det drog igång massor med andra saker runt omkring. Det som jag tycker är mest intressanta med det var att de första versionerna de tog fram de var inte särskilt bra. Och precis på samma sätt som hände när Windows kom med sin första version utav Windows. Då gapade hela synskadrörelsen så sa man så här. Vi kan inte tänka oss att använda grafiska gränssnitt i datorerna. Det fungerar inte för oss. Vi vill ha kvar våra DOS-maskiner. De ska vi köra på. Ja, men hur är det idag då? Jo, då kan det vara så här att det här är en gammal i och för sig, men den här farbrorn då, James Nuttall, han är helt blind. För första gången i hans liv så kan han gå in i en affär, köpa en mobil, starta upp den helt själv,
och börja använda den från första början, rakt upp och ner. Var inte möjligt förut. Dessutom är det så att han påstår då att den här iPhonen har gjort att han har tjänat $8,700 på det här. För det är en massa andra saker som han behövde som han inte längre behöver. Och så listan, jag tänker inte läsa upp allt det här. Han behöver ingen laptop längre. Han behöver ingen digital kamera längre. Han behöver och så vidare och så vidare och så vidare. Det som har hänt är att tillgänglighetsfunktionerna, de byggs mer och mer in i de ordinarie systemen. Vi behöver inga så här lösningar på samma sätt som vi behövde förut. Utan det vi mer behöver fundera på, det är hur kan vi individualisera de system vi har så att alla kan använda dem oavsett funktionsförmåga. Ja, jag höll på att jobba lite med design for all och sånt förut. Och då hade vi för ett antal år sedan hade vi en kampanj. Den kampanjen ledde till lite olika saker. Exempel på förmiddagen med värdig entré var en sån sak. Den andra saken som man verkligen kan säga kom utifrån den kampanjen, det var att det numera finns ett användningsforum. Där till exempel Per-Olof är med. Jag är ledamot numera. Stefans chef är med. Och det finns några till som är med i det. Där har vi plockat upp lite exempel. Och ett sånt exempel är från, jag kommer inte klara mig på 5 minuter till, från Storbritannien. Där man har tagit fram designprinciper för hur man kan jobba med sin presentation av samhällsinformation på webben. Ganska enkelt faktiskt. Utgå från behoven, gör mindre, låt användningsdata styra designvalen, kämpa för att göra det enkelt, gör om, gör sen om igen, utveckla för att inkludera, förstå sammanhanget, gör digitala tjänster, inte webbplatser. Med det menar de ju då liksom att som det var för 50 år sedan, vi har en kanal, det är vår webbplats. Så kan man inte riktigt tänka längre. Var konsekvent, men inte identisk. Arbeta öppet. Dela med er. Börja. Det här har vi gjort. Titta. Dela med er till någon annan så blir det bra. Ja. Nu ska vi se hur lång tid det har på mig kvar nu då. Jag tror att jag måste... Men då ska jag försöka göra det väldigt kort. Det är komplext. Så kan vi säga. Om vi börjar till vänster och så går vi rakt neråt så ser vi en tidslinje. Där har vi förordning om statliga myndigheter, kom 2001. FN-konventionen kom 2008. Diskrimineringslagen kom 2015. Nästa år så kommer det komma en lag om offentlig upphandling. Och sen så är det på diskussion om det ska bli ett direktiv om tillgängliga webbplatser. Exemplet här är då tillgängligt webbinnehåll. Allt det här går mot det som heter Web Content Accessibility Guidelines 2.0, nivå AA. Och då kan man följa bilden här då. Från den här förordningen, så den heter ju då Förordning om de statliga myndigheternas ansvar för genomförandet av funktionshinderpolitiken, SFS 2001:526. I den så står det att man ska samråda numera med Myndigheten för delaktighet om hur man lever upp till den. För det har Myndigheten för delaktighet tagit fram riktlinjer. De riktlinjerna heter som underrubrik Riv hindren. De hänvisar till numera hos Post- och telestyrelsen webbriktlinjer.se som också hänvisar till DCAG 2.0. Konventionen, den ledde till strategin för funktionshinderspolitiken som också nämner webbriktlinjer.se som innehåller WCAG. Diskrimineringslagen, där handlar det om en skälighetsbedömning. I den skälighetsbedömningen så kopplar man ihop det när det gäller statliga myndigheter med våra riktlinjer. Så landar vi på WCAG. Lagen om offentlig upphandling kommer från april nästa år att ha bestämmelsen att när man köper någonting till människor så ska man ställa krav på tillgänglighet för personer med funktionsnedsättning och utformning för alla. Det i sin tur
kopplas till en standard som jag har jobbat med under massor med år, nästan 10 år, som heter EN301549. Den standarden hänvisar också till WCAG 2.0. Och sen så är det så att det kommer att komma ett EU-direktiv. Den kommer också hänvisa till den här upphandlingsstandarden med stor sannolikhet. Och den kommer att implementeras i en lag i Sverige. Och då kan man knyta tillbaka det till diskrimineringslagen. För diskrimineringslagen utgår ifrån vad det står om tillgänglighet i andra lagar och författningar. Och nu har jag dragit över med en minut, men då avslutar jag med att citera en god vän som heter Finn Petrén, som är ordförande för Design for All Sverige. Han säger så här: Design for All transforms obligations into opportunities. Tack.